恐怖阴霾笼罩的欧洲再传出恐怖袭击事件，而且手法如出一辙，都是高速开车冲撞人群。而这次遭殃的就是位于瑞典首都斯德哥尔摩繁忙的购物大街。星期五晚上，一名送货员原本在案发现场附近送货，不料就在卸货的时候，凶徒趁机把卡车架走。更戏剧化的是，不久后，这辆毫不起眼的卡车就从送货交通工具变成杀人工具。嫌犯劫走卡车后，在大街高速行驶，沿途撞人后，再冲入奥伦斯购物商场，至少四人无辜丧命，其他人惊慌逃命，有者还边跑边哭，受惊吓程度可想而知。根据目击者现场拍摄的画面，事发后现场冒出滚滚黑烟，情况骇人。在centrala Stockholm och precis framför den bussen jag åkte i så kommer det en rätt stor lastbil åkande längs Drottninggatan. Jag hann inte uppfatta var den hade tagit sig, men den höll hög hastighet och det såg man på de dödsoffer som låg där, för det var en väldigt kraftig våld. Vidare ner, jag hann ur bussen och började försöka hjälpa en av de skadade som var bortom räddning. Och då small den här lastbilen hela vägen in i Åhléns varuhusentré. Där står den nu och ryker. Hur gick det med han du försökte rädda, eller hon? Han är död. 事发后，警方赶往现场撤离所有人，并封锁现场和附近的火车站，同时呼吁大众远离现场。警方随后透露，当局目前已经逮捕两名嫌犯驻抓，其中一人是在首都国际机场附近落网，不排除案件涉及更多袭击者。Och vi har för en liten stund sedan gripit en person som vi är särskilt intresserade av. Och som Stefan Hector tidigare sa här så gick vi ut med en uppgift och en bild om en person som vi var intresserade av. Den här personen som är gripen stämmer överens med signalementet.Vilket gör att vi har särskilt intresse för honom i den fortsatta utredningen. 欧洲各国事后纷纷表示和瑞典站在同一阵线。欧洲委员会主席容克指出，这次袭击等同于对欧洲各国展开的袭击。